God morgon. Jag hade ett samtal med en kvinna igår. En vän som jag inte har pratat med på 20 år ungefär. Och det hade hänt en massa saker och hon mådde fantastiskt dåligt och så vidare. Och visst, jag frågade ju vad det var som hände och det är sådär. Och sen så tänker jag, varför relationer handlar det om, vet du. En del män är ju idioter, det är ju som det är. Vi kan inte rå för det, men det kan vi kanske. Men det finns x antal män som är väldigt korkade. Jag har sagt tidigare att allt som vi män någonsin har gjort mot kvinnor beror på mannens dåliga självkänsla. Om du träffar en man med låg självkänsla så kan det gå hur som helst i princip. Och att ändra på människor görs inte på en kafferast. Och det är, alltså, man ändrar egentligen inte på någon. Du kan inte ändra på någon. Du kan bidra, du kan stötta. Där du kan hjälpa till att människan ändrar sig själv om det är någonting som ska ändras. Men ändring, förändring kommer inifrån och ut. Ingen annanstans ifrån, inte utifrån och in. På grund av en händelse så kan en människa förändras sig själv. Men förändringen sker alltid hos sig själv, inifrån sig själv, från sig själv till sig själv. De flesta förändringar i människa sker på grund av trauma. En allvarlig sjukdom. Jag fick cancer. Efter det såg jag på livet på ett annat sätt. Jag krockade med bilen. Jag körde av. Jag höll på att dö. Eller jag till och med krossade x antal kotor i ryggen. Eller vad som helst. Det måste hända något extremt. Och då därefter fick jag en ny vision av världen, av bilden, av mitt liv. Därefter så slutar jag med det där. Och därefter börjar jag med det där. Du vet, förändringar sker genom trauma. Inte så sällan, ganska ofta. Och den förändring då som sker. Och då säger jag ju fortfarande då att vi skapar vår verklighet. Och det är ju då när någonting pockar på, när kosmos pockar på. Hallå, skulle du inte kunna ta det lite lugnare där? Skulle du inte kunna göra så här istället? Och så skiter man i det, så knackar det hårdare. Och så skiter man i det, så knackar Gud på axeln lite hårdare hela tiden. Tills det är oundvikligt, va? Men alltså, om en kvinna vill ändra på en man och tror att det är så, alltså om det är så, alltså det blir så korkat så jag vet inte, jag jobbar som terapeut efter 20 år och jag förstår ju hennes psykolog hade gett upp. Alltså. Någonstans förstår jag honom också. Om du träffar en man som är trevlig i 1, 2 och 3 månader och du är kär och sen slår han dig och då är valet ditt. Han ber ju om ursäkt och det kommer aldrig hända igen. Naturligtvis. Då är valet fortfarande ditt. Är du kvar eller litar du på att det hände en gång men aldrig mer?
Å andra sidan ska du leva med minnet av att han kan göra så. Han kan gå över den gränsen. Valet är fortfarande ditt. Sen går det en period och sen dricker han igen. Och så slår han igen. Och då är valet ditt. Ja. Och han ber om ursäkt och det kommer aldrig hända igen. Men en gång kanske ingen gång, eller? Brukar vi inte säga så? Nej, ja, jag brukar inte säga så. Men ibland säger man så. Två gånger är ju ändå en gång då. Och tre gånger är väl ändå en vana. Du förlåter honom andra gången. Och tredje gången. Och fjärde gången. Och det här är en notorisk drickare. Och han blir aggressiv varje gång han dricker. Och han dricker varje helg. Och hotet ligger så fort han korkar upp en enda öl. Och om du är kvar i sex år. Om du är kvar i sex år. Så är du inte ett offer längre. Du är inte drabbad av någonting. Du kan inte påstå att jag råkar ut för det här. Nu är det så här att ja, det är till och med svårt att prata om. Jag tycker synd om människor som inte har självkänsla. Jag tycker bara synd om dem. Som inte förstår sitt eget värde. Som tror att kärleken, som tror att de älskar någon så mycket så att man står ut. Så att livet blir ett helvete. Kärlek innefattar inte något helvete. Du älskar inte honom om du tror att du är kvar för den sakens skull. Det finns ingen kärlek i det. Det finns bara hat. Det finns bara elände. Det finns bara misstro. Det finns bara... Hörde du vad jag sa? Och det var till dig. Inte ja, till honom också för aldrig, men det var till dig. Det var hat, det var misstro. Till dig. Det är brutalt. Jag fick, det var 15 år sedan. Så fick jag in en ung kvinna, hon var 18 år. Hon hade gått på BUP, barn- och ungdomspsyk, i 5 år. Det första som händer när hon kommer in så ser jag att hon har blivit våldtagen. Det är mycket uppenbart hos kvinnor. Det, alltså, det går inte att dölja ett sånt trauma. Och jag sa det åt henne att jag förstår ditt dilemma. När hände denna våldtäkt och så vidare. Övergrepp och så. Va? Sa hon. Hur kan du se det? Hur kan man inte se det? Det är ju så. Ja, det är så. Jag blev våldtagen när jag var 12 år. Och jag började på psyk när jag var 13. Och jaha, vad sa psykologen? Nej, jag berättade aldrig det för honom. Men, jaha, gick du till samma person i 5 år? Ja, jag gick till samma person i 5 år. Och inte berätta orsaken till ditt mående? Nej, varför? Jag sa inte det första mötet. Och sen så tyckte jag att det verkar så dumt att komma med det senare liksom. Jaha, varför då? Ja, alltså psykologen,
Han tyckte att jag gjorde såna fina framsteg. Så att jag vill inte egentligen berätta hur jag mår. Utan varje gång jag träffade honom så skärpte jag till mig och försökte låtsas må så bra som möjligt. Och han såg inte igenom det, nej. Och varför vill du visa så fina sidor, den bästa sidan när du går till psykolog? Jo, för att han var så nöjd med processen. Och sen så vill jag inte sätta honom i klistret inför hans chef. Tänk om han plötsligt skulle säga att nej, men det har gått sämre nu. Alltså kanske chefen tycker att det är hans fel. Så jag vill inte sätta honom i klistret. 5 år. Vi tar ett samtal i veckan. Och sen så tror en människa, en kvinna, att det är mannen, det är terapeuten som ska tillfredsställas. Eller psykologen, kuratorn, vad det nu blir. Det blir för dumt, det blir överhuvudtaget för dumt. Vi hade ett jättelångt samtal när hon och jag, och sen för hon hade ju fallit ur BUP, alltså barn- och ungdomspsyk. Hon fyllde 18, hon hade inte visat tillräcklig sjukdom för att fortsätta i vuxenpsyk. Så hon föll mellan stolarna, och så hennes mamma hade hört talas om mig, och då kom de. Men vi hade ett samtal. Och sen hördes vi inte mer. Så jag tror inte att hon tog till sig någonting av vad som sades. Eller så vaknade hon på något sätt och så tyckte hon kanske att hon mådde bättre. Jag har ingen aning, för jag fick aldrig höra. Så är det livet. Men vi är aldrig offer. Du får ursäkta mig, vi är inte offer. Det är inte så. Vi har alltid en del av, alltså det som händer oss är en knackning på axeln. Gud knackar dig på axeln, så knackar han olika hårt. Tills du, hallå, vakna. Skulle du inte kunna, hallå. Alltså förändringar i oss själva sker i oss själva, inte utifrån dig. Om du tror att du kan förändra en man som har visat det där, så... Nej, jag vet inte. Jag vet inte hur man tänker. Jag vet inte hur man tänker. Jag vet inte. Jag vet inte. Och det är skrämmande. Det är mycket skrämmande om vad som kan försiggå i en relation. I vad beträffar brutalitet och fruktan och ångest och ilska. Och sen så är det fortfarande en pågående relation. Jag har inte någon förståelse för det. Det har jag inte. Människan, att vi är så ignoranta. Arroganta. Vi är alltså så fruktansvärt elaka mot oss själva. Så att vi står där och tar skiten. Det är ett kapitel. Det är ett stort kapitel. Det är inte lätt att hantera. Ni hör min suck, är någon form av uppgivning nästan, fast jag kommer på någonting bättre att säga. Jag vet att jag kommer på någonting bättre att säga. Och till alla människor som tror sig vara ett offer. Som tror sig drabbade av någonting. Jag kommer på något bättre att säga snart. Snart, snart, snart. Kanske inte just denna film. Men snart, snart, snart i alla fall.
Ja. Det var en liten fundering idag. Jag vaknade tidigt för att hon och jag pratade ju igår kväll och jag har inte sovit speciellt. Jag vaknade så tidigt och funderade på hur kommer det sig att människor är sovna mot varandra. Alltså snälla människor, snälla älskade människor, vakna. Du har ett liv att ta hand om. Ja, men har jag inte honom att ta hand om? Har jag inte den att ta hand om? Ska vi inte ta hand om naturen? Nej, du har dig själv att ta hand om. Det är det du har. Du har ett liv att ta hand om. Ett enda liv. Just nu har du bara ett enda liv att ta hand om. All kärlek till dig.